Hörni. Dessa tider finns det flera viktiga frågor vi bör ställa oss. Du och jag och vänner och barn liv på det vi ser på tv och på radio. Hur är det att våra åsikter är våra egna? Jag är säker på att de sa rösterna kommer till tals istället för att skrämmas tyst. Jag är glad om hur. Det finns en människa som kan tacka för allt. En vi kan tacka för nyhetsriktning. En människa vi kan tacka för att vi har en valmöjlighet. En människa som ger oss alternativ till riktning och kortsiktning. Men vi kan tacka för en vanlig dag med en stor dag. En dag reser oss ur tv som vi. Jag har ändrat upp. Det finns bara ett ord som ger denna människa rättvis. Jätte. Yeah.